väntar på att lyfta snart. Knyter medarna i fickorna, så nära men så otagbart. Och det är långt till det där, till en glimrande värld, där tiggaren tar sina händer. En avgrunde typ, ett svindlande stup, ett liv under broarna. Men det föll i kross. Nu studsar ljuden mellan pelarna. Och det är långt till magi och exas. Och det är långt till det finns en ankerodande kyss, där vinden och pilarna vänder. Ingen vet något om.